Tjena, tjena och välkommen tillbaka till vår YouTube-kanal. Idag ska vi åka handla, det blir också nice. Handla massa mat, handla fisk. Fisk, fisk och fisk och mer fisk. Fisk är gott. Fisk, fisk, fisk. Nej, så vi ska åka till Uppsala strax och storhandla. Vi ska börja med att käka på Donken, för Donken är fan, det är nice. Ikea ska vi dra till och Bauhaus. Ja, och Turbo är hos morsan så att säga. Så att, ja, ska jag väl alldeles strax dra. Yeah! Vad är det intressant? Socialdemokraterna, de håller på att spela bingo hela tiden. Shit, värsta racing här. Shit, alltså du kan köra bil. Ge mig donken, ge mig donken, ge mig donken, ge mig donken. Deras sötpotatispommes är jävligt bra alltså. Ta dem. Ja, men du provade det då med ju. Sist vi käkade. Ja, kanske. Det är svinbra alltså. Apropå mastan, den är på lagning hos en av min låtsasfarsas kompisar. Jag tror att det kanske är, de trodde inte det. De trodde att jag hade haft fel olja, men det hade jag tydligen inte haft. Så vi får se, de skulle höra av sig nästa vecka och så får jag reda på vad det är för fel. Och så förhoppningsvis så blir det inte 100 miljoner kronor. Så kan man laga den så har man en schysst sommarbil, så det är kul. Ser vi inte det? Mm. Nu ska vi äta Donken för att det är asgott. Ge mig Donken. Jag ska äta hamburgare. Gud vad gött. Hörru. Trampa inte på mina skor för då jävlar säger jag. Fattar du det? Fattar du det? Ja, man trampar på de där skorna. De är skitfräscha. Kolla, kolla. Kolla hur fräscha de är. Titta. Fresh shoes. Förstår du? Spanien levererar. Ja, faktiskt. De hade fan nice grejer. Vi köpte mycket mat. Vi köpte för 222 kronor. Det var en frukost också. Ja, det är därför det var så mycket. Sen ska vi lyxa sen ikväll också. Vi ska köpa något alls nice på Citygross. Nu har vi fått in lite mat här. Det här är nice. Alltså, de här är fan ruggigt bra på Donken. Mm. Alltså jag har typ inte gillat Donken sen jag var typ 10 kanske. Sen så typ för några månader sen så käkade Sofia på Donken och så bara, fan det är nice. Jag har alltid gillat Donken, jag har alltid tyckt bäst om Donken. Nej, jag vet inte, jag tycker inte om det. Men jag var tvungen att ta en McFish bara för att det är så här nostalgi för oss båda. Man käkade den när man var liten. Jag åt bara den när jag var på McDonalds för jag trodde ju att jag inte tyckte om saker. Ja just det. Classic, nej det här var så nice. Mm. Och så köpte vi lite dippar också, vi köpte, det vi köpte garlic dip. Och sen curry. Den är nice. Mm. Vad ser du då? Den kommer se ut som skit säkert. Den är så nice. Yeah. Mm. Ser nice ut. Nice. Min såg ju bra med det goda ut. Gjorde den? Ja, det gjorde den. Men du har ju sallad på huvudet. Sen ska man alltid göra. Nej, kan ni lära er åt. Tips från coachen. Nu ska vi äta och bli tjocka. Det är nice. Ja. Mm. Fisk. Okay. Oh, vad god. Den ser jättelyxig ut. Oh yeah. Undrar om den smakar som jag gjorde förr. Smakar den som den? Nej, gör det. Exakt. Mm. Jävlar. Jag tyckte den smakade till fiskpinnar förr. Ja. Yeah. Mm. Den var bra. Mm. Men de här är fan insane. Och... Nej, jag noppar det. Och så curry. Mm. Och så en pär milkshake. Pommes frites och milkshake, det är kung. Det är gött. Tjota! Ja, nu är vi tillbaka här igen då. Yeah! Mm. Yeah! Sånt med allt det sådär, det vet jag alla. Kör slalom. Ja, I feel you. Ställer man sig lite längre bort så. När man har sån här nice cardio då. Kan man inte stå vid alla töntar där fram. Nej. Jo. Det där är inte okej. Jo. Nu ska vi in på Ikea. Ikea ger dig allt du vill ha.
Och lite till. Allt du vill ha. Och allt du inte vill ha. Ja, just det. Jag köper för mycket saker. Ja, jävlar. Ja, den var fan skitsnygg. Den skulle vara fin vid soffan, typ. Det skulle vara nice. Ja, man måste prova alla krukorna. Fast vi klarar inte av riktiga blommor för att då dör de direkt. Det är ju sepstam. Ja, jag vet. Ska man ha riktiga blommor för att man kan ha fejk och hålla det nu? Ja, det är dumt. Men jag tror att den grå. Jag tror att den grå blev bäst. Eller? Jag vet inte. Jag tror det. Har du problem? Jag har alltid problem när jag står här. Nice. Problem. Det här är plast där. Och den kostar 500 spänn. Men den är jävligt snygg faktiskt. Är det någon som är snygg, då är det ju den där. Den är fan skitsnygg. Man får inte äta den. Får man inte äta så upp den? Vet. Men jag vill äta den. Ja, det blev inga blommor för att vi kunde inte bestämma oss. Nej. Vi ville ju bara ha nu på en gång. Vi kan inte vänta, eller hur? Så vi handlade typ ingenting. Två bunkar, ett lakan och tre fejkrosor. Yeah. Så att nu drar vi till City Gross. Nej. Nej. Bauhaus först. Ja, nu är vi inne på Bauhaus. Nu ska vi ha en hallampa. Mm. Ja. Den här var rätt fin, den här. Jag gillar den här. Mm. Den var fin. Den var skitnice. Jävla tung då. Det är typ sten eller någonting. Jävlar, kolla vad det blinkar här. Det där. Värsta party. Damn. Bauhaus. Nu är inne i 2 timmar. Och... Jag jävla lampjävel. Ja. Sen tog vi någonting bara för att vi inte orkar vara där. Nej, men det blir nog bra. Vi köpte någon sån här pedestallampa LED. Typ. Pedestallampa? Nej, men golvlampa LED. Så har vi ju sen vi skulle ha en vägglampa. Sen bara, nej, men vi tar en bordslampa så. Nej, men du slutar med golvlampan. Ja, jag vet. Skitsamma. Det blir nog bra. Ja, vad sa du? Ja, det är inte så kul att titta när vi går och handlar. Nej, vi är på City Gross nu. Varför är den här upp och ner? För? Även. Den tycker om att vara upp och ner. Men ja. Så att vi handlar här och så ses vi hemma. Nu är vi hemma. Eller har vi varit hemma ett tag? Det är lampan vi köpte, men den är jättefin. Men vi hittar inga bra platser. Nej, precis. Vi vill ju ha den någonstans i hallen, men det passar inte där. Så vi... Den där får stå där. Ja, det blev ganska bra. Faktiskt lite varmt ljus. Mm. Och så ställer vi den där. Väldigt bra. Ja, men jag vet inte, vi får ha den där så länge. Mm, den är jävligt bländad nu, den är inte dimbar heller så att... Nej, man ser inte. Men vi tänkte i alla fall avsluta den här videon här. Nej, du tog ju min grov. Vändi, lägg av. Du tog...